Hon började sin karriär som modejournalist och bloggare och blev senare entreprenör på heltid. Hon har designat kläder för H&M och varit sommarvärd i P1. Som entreprenör har hon grundat modemagasinet Style By och driver sedan 2014 sitt egna klädvarumärke Totem. Välkommen upp på scenen, Elin Kling. Hej. Hej Anna. Alltså jag kommer testa dina väderleksrapporter också. Det såg så roligt ut tycker jag. Ja, det var väldigt bra det här med en bra bild i bakgrunden. Vad roligt att du också är här. Ja, men här kan jag ju direkt börja då kanske. Berätta, vad är det vi ser? Här ser vi en av Totems två butiker som vi nu har i Stockholm. Och vi ser även en sko som vi kallar för The Mule, som är vår första mule som jag också råkar ha på mig. Alltså jag är redan så avundsjuk på dem. Ja, det är bra. Väldigt snygga skor. Ja, tack snälla. Ja, och ni har både fysisk butik och online. Ja. Hur ser det ut ungefär? Vilken fördelning? Ja, nej, det är ju framförallt online som är vår, ja, men där vi har som mest volym helt enkelt. Men sen har vi även återförsäljare runt om i världen. Ja. Och när man läser på om dig och frågar runt bland de som känner dig så är det ju i en nedåtgående retailmarknad, det är riktigt tufft, otrolig konkurrens, så sticker du verkligen ut med närmare 220 miljoner i omsättning och en vinstmarginal på 26%. Ja, det är verkligen hatten av och så häftigt att se. Vad är det som gör Totem så speciellt? Vi har väldigt många e-handlare och, som är med och lyssnar idag som verkligen är nyfiken på hur man ska göra det här på ett bra sätt. Vad kan du dela med dig av? Ja, det finns ju väldigt många ingredienser om man säger så i det receptet. Men jag tror så här att vad vi gör är att vi är väldigt konsekventa tror jag i vårt tänk, i vårt syfte. Varför finns vi här? Vem designar vi för? Och vi håller oss till den kvinnan. Vi är långsiktiga, vilket jag också tror bygger en trovärdighet. Och den trovärdigheten är jag övertygad om är jätteviktig för vår kund. För att idag finns det så otroligt många alternativ. Om man vill ha en ny svart blazer eller vad det nu kan vara så går man in online och så, ja, det finns ju, man får hur många träffar som helst. Och då tror jag så här att det gäller att sticka ut där och våga skapa en stark branding så att man köper in sig på någonting mer kanske än bara produkten. Mm. Och jag skulle hävda att det är du som sticker ut här. Och vad är det i din person? För man kan lätt läsa om att ja, från landet, tjejen som tar sig, det låter liksom så himla spikrakt. Men jag vet att du sitter på en väldigt speciell kompetens. Vad skulle du säga är din liksom, absoluta styrka i det här? Nej, men då tror jag, jag är väldigt så här, om man ska säga, passionerad perfektionist. Jag är väldigt optimistisk. Jag är självlärd och jag älskar det jag gör. Jag tycker det är superkul och jag är väldigt tacksam för varje dag som jag får vara med i den här resan. Det tror jag känns i både inom vår kultur, inom vårt bolag, men också ut till kunden. En annan viktig grej för oss ska jag säga, som hela, jag pratar för hela teamet på Totem, det är liksom det här att aldrig ta några genvägar heller. Vi är väldigt noga med att genomförandet ska vara strive for excellence, säger vi. Och det är inte alltid den lättaste vägen. Men det viktiga är att någonstans slutresultatet är något som vi blir otroligt stolta över. Och det tror jag också är väldigt viktigt. Man pratar ju mycket om idag att vara besatt av kunden. Hur ofta tänker du på kunden? Jag är besatt av kunden. Berätta, hur då? På tal om den här butiken så vi höll på att bygga den när jag var mammaledig med mitt andra barn. Och då satt jag, vet jag, på ett fika utanför dagar in och dagar ut och fick liksom bara satt och så här spanade på vad är det för typ av kund som går förbi. Och då hade vi inte öppnat den, men jag ville bara få en känsla av trafiken på gatan. Men sen är jag ju besatt av henne i så många bemärkelser. Men där är också så här, tror jag, om man säger då återigen till en av ingredienserna i så här totemreceptet, att jag och vi tänker väldigt mycket på så här, vad är det vi saknar i vår garderob och hur kan vi fylla det behovet. Och sen så hoppas jag att det finns tillräckligt många andra kvinnor runt om i världen som
känner samma behov. Att vi anpassar oss inte för att liksom passa för alla. För då får vi inte en produkt som är trovärdig. Utan vi nischar ner oss och vi står bakom det vi gör. Vi har en viss stil som vi håller oss till. Det är inte trender upp och trender ner. Utan drömmen är liksom att för varje icon som vi kallar det, som vi skapar, som är då en produkt som går säsong över säsong, så är vi väldigt glada. Och det är också någonting som vi står för, att vi, man ska liksom kunna köpa in sig våra produkter och känna att man sen adderar på för varje säsong med mer så här seasonal flavor, som vi kallar det. När man tittar på dagsläget, nuläget i corona, vi är många som sitter hemma i pyjamasbrallor under till och sen så klär vi upp oss upp till. Ja. Har det här påverkat? Jag tänkte faktiskt på det här om dagen. När man är ute och går så har man ju ofta kunnat se trender på gatan, precis som du säger. Ja. Man sitter och tittar på de där byxorna, vilket läcker skärning eller något sånt. Ja. Vad tror du att den här perioden när vi inte reser som vi brukar, när vi inte kanske till och med får tillgång till butiker eller kläder på samma sätt, vad får det här för effekt på hela modeindustrin? Nej, men det är klart att vi har ju, covid har varit en av våra största utmaningar, absolut. Men det gav också oss en tillfällighet att rannsaka oss själva, och jag tycker det är rätt så här. Jag får kanske inte säga det, men jag tycker det är lite extra spännande när det blir lite för tufft. Och man sitter och svettas och man måste liksom hitta lösningar och parera de här problemen som dyker upp. Och det är någonting som för oss var det otroligt viktigt, att framförallt kunna hålla kvar hela teamet. Vilket, och för att sen också komma starkare ur krisen. Och krisen är inte över än på något sätt, men det är någonting som vi har lyckats göra hittills i alla fall. Och sen så tror jag så här att man anpassar ju sig själv efter situationen, och där också säkert ens stil till exempel. Ja. Och det tror jag kommer synas och kännas i kollektioner. Men sen är det ju också så mycket mer inom till exempel hur vi säljer in våra produkter. Innan man åkte man runt på olika modeveckor 4 gånger om året. Man skulle till Japan, New York, Paris, London. Och visst, det kommer säkert att återgå till det. Men det fungerade faktiskt också jättebra för oss att sälja in vår senaste kollektion som var Spring Summer 21 under ett brinnandes corona via, ja, men via nätet. Ja. Och det är ju också någonting som känns väldigt modernt och härligt. Man får hitta snabba lösningar. Ja, härligt. Och du nämner ju teamet som helt avgörande i sånt här. Ja. Vad är det i teamet som, för ofta kanske man som entreprenör är ganska flexibel. Man hoppar över hinder, man kryper under och man går förbi olika dörrar. Ja. Det känns som att det slängs en i ansiktet var och varannan dag. Ja. Men vad är det som gör att teamet ska orka med det också? I ditt fall, hur får du med dig dem? Och du jobbar ju faktiskt också med din partner och man. Ja, det gör jag. Hur får ni ihop det? Den frågan får jag väldigt ofta. Ja, såklart. Jag kan säga så här, den är inte menad som något så här, ja, hur går det där hemma? Nej. Utan det är mer så här, att jag tror att väldigt många entreprenörer ser sin närmaste omgivning, både vänner och familj, som väldigt naturliga partners att starta bolag med. Ja, det är klart. Det blir ens inspiratörer, för det är de man umgås med. Och där tror jag att det är väldigt lätt att man också sitter över middagar hemma och man bollar problem och tankar och idéer. Precis så som vi gjorde, och vi insåg att vi skulle faktiskt kunna komplettera varandra väldigt bra. Så att vi startade ju även det här tillsammans. Och det funkar faktiskt väldigt bra. Idag så är det jättespännande, för då har vi till och med olika kontor, bara en sån sak. Så vi behöver inte se varandra hela tiden. Men det händer fortfarande att vi gör dagislämningarna tillsammans. Men då är det lite så att man nästan försöker säga, du går först och sista metrarna till kontoret. Så det inte ser ut som att vi aldrig gör någonting annat än att umgås. Men att det funkar faktiskt väldigt bra, och jag tycker att nu har vi ett sånt otroligt starkt team också, vilket frigör lite för oss även privat, att man inte konstant behöver känna oro om det är vissa sådana tillfällen, eller att ja, men man kan faktiskt ta helg, vilket jag gjorde helgen. Ja. Och vad krävs av ett team för att de ska hänga med i entreprenörssvängningarna? Jag tror att det krävs att de känner att de får ta mycket ansvar. Mm. Vi har gjort det från dag ett. Jag tror så här att en av våra styrkor har varit att vi nästan känner till att vi är väldigt bra på att veta våra svagheter. Och att man där ser till att vara duktig på att ta in den kompetensen. Och sen så speciellt i ett tidigt skede så är det väldigt viktigt också att man vågar liksom lägga ut och lita på sitt team, att de tar vidare för att man ska kunna växa tillsammans. Mm.
Men sen tror jag också att det är jätteviktigt att teamet älskar sin arbetsplats. Jag kan ju bara tala för mig själv. Det är ju där jag spenderar mest av min tid. Ja. Det måste ju kännas kul och härligt att gå till jobbet. Så det är också någonting som vi tänker väldigt mycket på såklart. Hur vi kan skapa en bra kultur och så inom organisationen. Hur många anställda är ni nu? Jag frågade faktiskt förra veckan och nu är vi 56. Jag vet på siffran. Ja. Härligt. Ja, vi ska snart gå över till ett litet gemensamt panelsamtal, men jag tänkte fråga också om internationalisering. Jag vet att i förra veckan så var det premiär på Tmall i Kina. Stämmer bra. Vad har ni gjort för tankeövningar kring att lansera utomlands? Hur går tankarna att lansera ett helt nytt varumärke i Kina? Nej, men det har varit en jättespännande process. Någonting som vi har jobbat på under en kanske en halvårsperiod i alla fall. En stor satsning. Och Totem har ju alltid haft en internationell kundbas. Men vi finns i väldigt många marknader. Ja. Och lite som Daniel Ek var inne på innan med sin kompis där, som hade den här storlek 48 i sina skor. Och han kände så här, men att kan det finnas fler som jag? Så känner jag likadant att ja, men vi står för en viss stil och ett visst behov. Och där tror jag så här att vi kan skala på många olika marknader. Och Kina är en av våra fokusmarknader som vi då lanserade i. Eller den smyglansering förra veckan. Oh. Och det är ju jättespännande verkligen. Ja, det ska bli väldigt kul att följa det. Ja.